Yo! Kan jag ta den här PP-bison? Ja, PP. Spraya bara. Spraya marken. Varför då? Lyssna hur det låter. Det låter som det här. Det låter som det här på Weeds. Jag glömde filma in min röst. När jag sätter på det, så jag börjar använda min röst nu. Jag kommer bara göra en disclaimer för tittarna. Den här matchen kan faktiskt inte vara rekordad, för Oscar glömde att rekorda sin röst. Tack för att ni lyssnade. Doktor.se.com. Are you sure about that? Har du lagt till mikrofonen nu eller? Ja, det borde jag i alla fall. Oj. Men vad säger sen inte på? Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head? Congratulations, you played yourself. The settings. Abraham Lincoln dödar Angry Fox. Emotional damage. Det vet jag. .com.se.de. My name is Woody. Howdy. I'm Woody. Howdy. The more you know. Nico. Oh. Yo. Abraham Lincoln has to say a bomb. Nah, hey, dude. You. Yo. Woo! Det är fan roligare än. Du rör väl inte snipen? Nej, Alfons. Alfons? Jag har förstått. Ja. Det blir spawnhus. En gång så sökte jag på cowboymusik, sen kommer Rysslands nationalsång upp. A few moments later. Just the two of us. We can make it if we try. Yes, the two of us. Just the two of us. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Så då ger vi in såhär nya stall från Sverige och såhär. Kan du bara bajsa på dig istället? Oh my god, bro. Oh, hell no. Har du sett den? What the fuck, man? Nej, Nico, du säger den här bajskinnen från South Park. Ja, Mr. Hanky. Mr. Hanky. Det är bara Alfa som håller i Mr. Hanky. Pilla inte Alfons. Titta så snabb han är. Oskar. Ja. Ja, Alfons kan bajsa på sig. Titta så snabb han är. Försök inte att skratta nu. Rushikana. Lämnar de menar du? Oskar. Ja. Han dunkar. Ja, Arkebang, jag tror ni lämnar. Mm. Hur går det för George Washington då? Ja, men det går ju... Det är ju bra. Det går bra. Jag kämpar på. Man får inte säga n-ordet också. Nej. Vill du... Man får faktiskt inte säga n-ordet. Hur kunde de... I'm about to end this man's whole career. De vet att jag skrev det där. Det står ju som en jävla dyslexi, jag står ju fan som arv. Vin. Pow. Oh!
Vem, vilken är Jöna? Oh my god, bro. Oh, hell. Vad säger du? Nej. Vill du vara med och spela Apex eller? Ja, visst. Satans kukspel. Du. Oj, så.